Sebastian Vella Martinez, MMA-nytt, här med Sadi Bouzy som precis knockade Carl Booth i den första ronden. Sadi, det var en perfekt placerad spark till kroppen som avslutade matchen. Och jag märkte att du fick in ett par sparkar mot kroppen som såg ut att få hans uppmärksamhet. Var det det som fick dig att satsa på den tekniken? Först och främst hatten av till honom. Han är en jättetuff fighter. Men till din fråga. Ja, det var absolut. Alltså, vi har inför matchen har vi, när vi fick veta att det skulle vara en kille som är en duktig striker också. Mm. Så jag och Rolly då, vi trappade upp och verkligen liksom fokuserade verkligen, för att det har inte blivit lika mycket striking träning sen jag gick över till MMA. Yeah. Och under de här veckorna nu när vi har kört och vässat på teknikerna, så har vi märkt att mitt högerben var bäst förut, men nu har mitt vänsterben tagit över. Okay. Så det var definitivt någonting som vi letade efter, för att den kommer. Folk har svårt att se när den kommer, och när den väl kommer så kommer den faktiskt med jävligt bra kraft. Det fick vi bevis på nyligen ju. Och som du säger, väldigt kul att du mötte någon som ville stå med dig. Men även han, du fick honom att tveka. Vi satt faktiskt precis bredvid hans hörna, och hans hörna höll på att skrika efter jab rörelser, men det känns som att han stannade till. Tror du att det var de där sparkarna som verkligen fick honom att tveka? Det handlar inte bara om sparkarna, utan det. Alltså, vi har jobbat jättemycket på både Vasa och på Pancrase och på Prana med rörelse. Alltså, du vet, det är distansen, vad du ska hålla för distans när du fightas, rörelsen. Jag har hittat jag börjar mer och mer i MMA hitta min distans, vart jag vill ligga, vart jag känner mig trygg. Där jag känner att okej, härifrån ser jag när någon vill gå ner på nedtagningarna. Och när jag ligger på min distans så känns det som att spelet går lite långsammare. Förstår du vad jag menar? Så det är väl mer det, att jag kände att jag låg på en väldigt bra distans som för mig, som gjorde att han tvekade lite då. Sen absolut så är det ju inte så kul heller när man blir träffad med hårda tekniker. Och när du väl träffade honom med den där sparken, hans kroppsspråk sa ju det mesta. Visste du att matchen var slut där och då? Så här, det finns en viss känsla när du när du sparkar någon, när träffen sitter ordentligt. Och jag kände efter den första sparken som jag satte på där att okej, den satt bra och den kommer finnas där. Men jag behöver inte stressa upp det, utan jag byter ställning lite grann, går upp lite grann, går ner lite på benen. Och sen går jag tillbaks dit en gång till, sen flyttar jag runt. Men det var liksom den positionen som jag var ute efter. Den sista, den kände jag hur benet bara sjönk in. Yeah. Ja, det är tufft. Det spelar ingen roll hur tuff du är. Alltså, man står inte om man blir träffad så. Nej, men detta var ju en av dina mest imponerande prestationer hittills i buren. Åtminstone liksom ett snabbt avslut första ronden och din första match för Superior Challenge, som då är Sveriges största och en av Europas största organisationer. Känner du att du börjar skapa liksom avtryck i MMA-världen nu? Att du kanske börjar bli tagen mer på allvar som en seriös MMA-fighter och inte bara någon som har meriter från striking? Alltså, jag tror att de flesta liksom som är inne i fighting, tror jag faktiskt, har väntat på att få se just det här. Idag kände jag att jag fick visa lite grann, lite mer utav mitt register. Och det är ju för att ju mer jag tränar MMA, ju mer bekväm jag blir, ju mer vågar jag släppa ut mitt stående. Jag är inte lika rädd för att bli nedtagen. Jag spänner mig inte lika mycket. Och då kommer så att mer och mer kommer min grund komma fram. Men min tanke är att bli en komplett MMA-fighter. Inte en striker som kör MMA. Så att jag hade hoppats på att få jobba lite på min ground game. Men det fick bli några ground and pound-slag. Kanske vänta tills nästa match till att se din första submission då. Vi får se. Och inga skador nu, verkar det som. Du verkar vara ganska frisk och kry. När vill du köra igen? Så här, nu jag har några små grejer som jag vill bara rehabilitera, stärka lite så. Ingenting allvarligt alls. Men däremot så jag ska försöka att hålla igång så länge som möjligt. Skulle jag kunna få två matcher i år skulle det vara grymt. Så en i vinter och en, ja, när de kommer vet jag inte liksom, men förhoppningsvis så kan jag få två matcher till för i år. Ja, men det tror jag nog fansen också hoppas på, att få se dig igen. Sadi, grattis på vinsten. Tack så jättemycket. Vi ses ute på efterfesten sen. Ja, men det är klart vi är det. Tack så mycket, Sadi. Ha det gött.